din försvarare, och du själv har ju varit inne lite på det här att du har inte så mycket minnesbilder från händelse. Ingenting alls. Det är som jag har berättat, att jag drömmer att det brinner. Det är en mardröm. Och sen är jag utomhus för att det brinner. Och jag blir påhoppad av två personer, det är det. Sen minns jag ingenting mer än att det är kaos, det är krig i min dröm. Sen vaknar jag och vet inte var jag är. Då är jag i arresten på polishuset och blir upplyst om. Och sedan dess har jag, ja, jag vet ju ingenting. Jag gick och la mig och sov. Det är det sista jag minns. Sen är det en dröm jag har, och så vaknar jag på ett helt annat ställe. Och sen är det två personer som hoppar på dig? I drömmen, ja. Okay. Och det tänker jag att det kanske har hänt, eftersom jag har de här skadorna jag har. Erik har berättat att du hugger honom med en kniv i ryggen då? Det har jag inget minne av alls. Inget minne alls? Det fanns inte med i min dröm. Har du något minne av att du har haft någon kniv då den här kvällen? Nej. Jag förstår ju det rätt då, att du känner igen att båda knivarna är dina? Jo, ja, de är mina. Jag måste väl ha tagit med mig dem kanske, eller jag vet inte, jag har gått i sömnen. Skulle jag... Det är liksom... Det är mycket svårt att veta vad jag har gjort eftersom jag har gått i sömnen. Men det här amfetaminet som har funnits i ditt blod, vad har du för förklaring till att det skulle... Jag vet inte. Jag trodde att det kanske var att när jag har gått i sömnen, eventuellt att jag har tagit någon... Jag har ju haft dextroamfetamin på recept. Men jag vet inte nu. Jag visste inte när jag hade Rinexin. Du menar ju då, som jag förstår, att du har gjort det här i sömnen. Jag menar ingenting. Jag vet inte om jag har gjort det. Nej, men har du haft problem att du har gått i sömnen tidigare i livet? Ja. Jaha, är det bara länge? Det är det omfattande, eller? När jag var liten gick jag ganska mycket i sömnen. Ja, det är normalt. Så vaknar jag stående i badrummet framför spegeln där jag håller på och sjunger. Eller jag pratar med mig själv i spegeln och vaknar. Vad håller jag på med? Och så gick jag av mig igen.